ihop. Jag vet inte om man ser ett skit, men vi försöker det här. Ja. Det var länge sedan som man fick vlogga. Varit ute på stan med mamma och shoppat lite till MQ. Det är väldigt svårt att komma ut från MQ utan att ha påsar med sig. Vad köpte jag då? Jag köpte en Sunshine, vad heter det? Kofta, lång kofta. Och en, den är typ grön färger. En blå kofta från Zoo. Jag har ingen aning vad jag köpte. En Paris Kate and I top. Och ännu en topp från Zoo eller något. Och sen tror jag köpte en Stockholm tröja. Jag sitter nu med min mamma och jag vill köpa någon tidning. Det var Kelly Clarkson. Fan, nu hette Kelly Clarkson, My Life Will Suck Without You. Sjukt bra låt tycker jag. Vad tycker ni? Men i alla fall, min mamma är inne och köper en tidning och falafel till mig. Så dyker upp i mina drömmar. Jag gillar falafel. Nej, men det var väl inte så mycket mer jag skulle säga. Ska ut på stan imorgon också, för jag har nästan lyckats köpa till mig en diamantkyngel. Han hade väldigt tunna blodkärl eller vad det var liksom. Så att han gick i fortsätt, han var farlig för honom, så han tappade så himla mycket blod.